Socialdemokraterna vill se 35 timmars arbetsvecka och det här utspelet gjordes i fredags och beskrivs som århundradets frihetsreform. Förändringen föreslås ske stegvis och vara fullt genomförd till 2035. Och det här förslaget kommer från en av Socialdemokraternas arbetsgrupper som leds av Annika Strandhäll. Och man hoppas att det här ska behandlas på Socialdemokraternas kongress nästa år. Rickard och Linn, vad tycker ni om det här förslaget? Linn. Jag tycker att förslaget är bra. Sen har jag inte så hög tilltro till Socialdemokraterna och att de faktiskt kommer att genomföra den här politiken oavsett om det går igenom på deras stämma. Om vi ska kolla deras track record så lovade de ju 2018 en familjevecka, vilket inte infördes. Ja, nej, men jag tycker det möter ju motstånd naturligtvis från den borgerliga regeringen, och de har ju alltid varit motståndare mot det här, borgarna, för jag minns ju äldre diskussioner på 80- och 90-talet när man började prata om det här. Men jag tycker ändå att någonstans så stör det mig lite grann att människor som ofta har, om jag tänker på de som röstar på de borgerliga partierna, politikerna själva, människor som ofta har ganska fria yrken. De kanske jobbar mycket, men de disponerar ganska mycket över sin arbetstid. De kan gå hem tidigt på fredagar och så vidare. Att de ska sitta och säga nej, alla måste jobba 40 timmar i veckan, och det ska gälla även människor som har mer monotona, kanske lite mindre stimulerande, fysiskt eller psykiskt krävande arbeten. Alltså det stör mig faktiskt. Mm. Jag tycker inte att man absolut ska stänga dörren för en successiv arbetstidsförkortning i Sverige. Mm. Eller att man inte ens kollar på vad det här hade inneburit, utan att Liberalerna säger då på en gång att nej, det här är ett experiment. Ja, men har ni all fakta på bordet? Man bara stänger ner det totalt. Ja, men på tal om det här med frihet. Alltså jag har ju precis kommit in i liksom heltidsarbetsliv efter att ha pluggat, och det är ju redan liksom, det är jobba, komma hem, äta, sova. Hur ska man då få in liksom ett familjeliv på det? Och ja, så kan jag tänka mig då att har man ett mer fysiskt krävande jobb så är ju 40 timmar väldigt mycket. Och utifrån det så är det ett ganska trevligt förslag. Det är ju så att i Sverige så förväntas ju alla arbeta. Och många kvinnor går in i väggen för att de har väldigt höga krav på sig själva. De gör karriär, sen ska man ha det perfekta hemmet. Alltså det är omöjligt. Vi måste våga börja diskutera de här sakerna faktiskt. Mm. Att vi behöver inte bara arbeta i livet. Mm. Och konsekvenser då? Vad tror ni, vad hade det här fått för konsekvenser? Svensk Näringsliv, som då ibland kritiseras för att de springer borgarnas ärenden, allt som oftast, har då räknat ut att 35 timmars arbetsvecka skulle kosta 500 miljarder kronor i tappat BNP. Men det kan vi då kanske ta med siffrorna med en nypa salt, för vi har också en brittisk studie som menar att en 4 dagars arbetsvecka leder till bättre mental hälsa och ökad produktivitet. Så det är lite svårt att fastslå de exakta kostnaderna, vad det här hade inneburit. Ja, exakt, det finns ju en dynamik här. Alltså att det kanske inte är så att bara för att man är på jobbet så jobbar man. Och på vissa arbetsplatser kanske man tar långa fikaraster. Och på andra så är det redan så att man har satt i system att man åker hem klockan 3 istället för 4 för att man har dragit in lunchen och sådär. Så att absolut, det kan inte vara så enkelt att bara för att man inte är på plats så minskar produktiviteten så mycket. Det är mer komplicerat än så. Och det är ju så här, det är precis det som Rickard säger, som man menar då i Storbritannien, att det är bättre att man jobbar 100% men har en 80% i arbetstid än att man gör tvärtom. Mm. Och är det här en utopitanke eller är det överhuvudtaget genomförbart? Nej, men jag tror att det är genomförbart. Vi ser ju exempel från andra länder där vart man går mot den här utvecklingen. Om vi tar då Storbritannien, så genomförde man världens största försök med en 4 dagars arbetsvecka. Den så kallade brittiska 4 days week. Och då var det ett 70-tal företag som testade på det här, och resultatet var så pass framgångsrikt att olika ledare runt om i Europa började snegla på det här med att sänka då arbetstiden och ha en bibehållen lön. Bland annat Finland inspirerades ju Sanna Marin av det här, men sen förlorade hon ju valet och avgick ifrån sin post. Så vet inte riktigt statusen där just nu, det kommer se ut framöver. Så ja, jag hade velat se att man i alla fall kollar på det här ifrån regeringens håll. Ja, men jag förstår rätt så är Danmark och Norge 37 timmar då istället för 40. Och de länderna har ju inte gått under för det.
Så att utopi, ja, att vi ska kunna leva och ha det bra utan att arbeta och anstränga oss, det är en utopi. Ja. Men att vi måste arbeta 40 timmar, det är inte så säkert. Mm. Och utifrån automatiseringen som vi ser också kanske är ett naturligt steg. Ja. Mm. Nej, men så sant. Och kanske ett steg man börjar kika på i och med att svenskar jobbar väldigt högt upp i åldrarna. Mm. Vi arbetar längre och man tar pension allt senare. Så det, jag tycker det är ett välkommet förslag och jag hoppas att regeringen också kan kolla på det. Mer än vad man redan har avfärdat det totalt från Liberalernas sida. Mm. Och vad tror ni då? Kan det här bli en stark fråga för Socialdemokraterna i nästa val? Ja, det kanske det kan bli. Jag läste någon analys att det här är då en bra valfråga för dem. För de är ju ganska desorienterade. De vet inte liksom vad de ska vara, hur de ska förhålla sig till invandring och integration och allt det här. Så då hittar de tillbaka till en klassisk socialdemokratisk fråga. Samtidigt som de vet att det kommer bli jättesvårt att genomföra det här om de ska ha en vänstermajoritet med ett liksom liberalt och arbetsfokuserat centerparti som gärna tycker kanske att människor ska jobba. Så att det kanske är en bra valfråga, möjligtvis. Men det är inte säkert så att alla människor tycker att det här är bra. Manliga arbetare har ofta en tanke att nej, men man ska jobba 40 timmar i veckan. Jag kan tänka mig att kvinnliga arbetare, som dessutom ofta jobbar i vården där det är tufft, de tycker att det här är bra. Så att ja, det kanske är en bra socialdemokratisk fråga. Men valvinnare, oklart. Ja, jag tror att de presenterar det här just för att det ska bli nyantagen politik just fram till valet. Och det är väl väldigt typiskt Socialdemokraterna, som jag sa här i början, att man lovar en massa. Men sen är problemet att de håller inte det de lovar. Mm. Vi får se hur det blir på deras kongress då med det här förslaget. Just det. Och ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om, ja, ifall vi borde arbeta lite mindre i Sverige. Tack till er och tack för att ni kollar på Riks.